Bland tusentals sökande stod slutligen 14 deltagare kvar. Nu kommer boken som innehåller de bästa recepten från programmen. Du får dessutom ta del av deltagarnas bästa tips, hemliga knep och egna paradrätter. Vem vet, kanske det är du som står framför jury nästa år. Låt dig inspireras av 160 kulinariska sidor. Laga mat på toppnivå med Sveriges mästerkockar. Boken finns ute nu.